Hej och välkomna till en ny video här på kanalen. Idag så ska ni få följa med mig ännu en dag i Paris. Fast idag så ska vi till Disneyland. Och ja, så jag tänkte att ni skulle få följa med på det. Och just nu så ska vi gå och hitta ett café och äta frukost på. För att min mage, det låter som ett monster. Så vi ska inte äta och sen får vi se vart vi hamnar. Det såg inte lika god ut. Nu så ska vi åka tåg till Disneyland. Och vi vet inte hur det här kommer gå. Så det ser helt annorlunda ut än vad det gör hemma. Alltså det är typ 60 avgångar typ. Ja, det är fett stort i alla fall. Men jag ska oss lycka till. Shit vad fullt det var. Ajda. Nu sitter vi på tåget och är på väg till Disneyland. Vadå är det? Oh my god! Just nu så går vi i en labyrint, jag vet inte, i Disneyland och alltså, det här går inte så bra också. Lokalsinnet finns ju inte här inne, men vi får se
Är det en katt? Eller? Oklart. Vi tänkte typ åka någon karusell eller någonting. För nu har vi, oh my god, ser du det där huset? Det ser ut som ett skräckhus. Så vi tänkte åka någonting nu. Och sen får vi se, för vi har gått in i typ många så här hus och sett saker. Men ja, vi tänkte åka, vi tänkte åka den här i alla fall. Alltså det här ser typ ut som ett skräckhus. Och ifall man kan så ska vi in dit och kolla. Men ja, alltså jag tror att de där åsnarna lever där borta. Tror du inte? Vi åkte det där tåget som jag visade er. Och alltså det var, den var rolig, men den var mest läskig. Och alltså den förstörde typ mina öron, för att det lät väldigt mycket. Så jag har typ fått väldigt ont i öronen efter. Men nu tänkte vi gå runt här och kolla det sista. Och sen tänkte vi bege oss mot hotellet igen, för att fixa oss och sen ska vi gå ut igen. Nu så har vi var, eller nu är vi klara med Disneyland och ska vi ge oss hem igen. Åka tåg. Men ja, jag tänkte bara uppdatera er om det. Så där ja, nu är vi på hotellrummet igen och vi har fixat upp oss lite. Och vi tänkte åka till en fin plats där man ser typ allt. Så det jag har på mig är en magtröja från, jag vet inte, men en skinnkjol från I Will Revel eller någonting. Jag vet inte ens hur man säger det. Men ja, jättefin. Och sen min Gucci-väska. Det är typ det. Och oj, vänder nu. Och ett par klackar från din sko. Det är inte så jävla viktigt att veta. Men just nu så är klockan 20:07. Och vi tänkte be oss dit. Först ska vi köpa en dricka, tror vi. Och sen så uppdaterar jag er när vi har kommit fram. Nu så är vi framme. Och gud vad snyggt hår vi har. Nu är vi framme vid den här byggnaden. Och vi ska åka upp. Så här ser det ut. Alltså det är sjukt högt hus. Eller byggnad. Ni ska se. Men alltså ni kommer att se i toppen. Alltså det är sjukt. Nej, man ser.
Ah, jag fick den, jag fick den, ah, jag fick den. Och där är Eiffeltornet. Det ser ut som en min jämfört med det här. Fett fint. Där, alltså det här är byggnaden på vart vi är. Och här är Eiffeltornet. Så alltså om man ser, så är det bara toppen som är högre än oss typ. Så ja, fett coolt att folk orkar göra den här då. Grejen är typ sjukt. Men ja, det är fett nice här uppe i alla fall. Och här är Trumfbågen. Där har vi redan varit, men ja, ni får se den som en liten grej. Den var gullig. Nu så har vi ätit klart och vi går en promenad vid Eiffeltornet. Det är typ det. Och nu får vi se vad vi gör. Antingen går vi till hotellet eller så gör vi något annat. Man vet aldrig. Men eftersom att vi åker hem imorgon så måste vi ut. Vänta, varför får jag ingen fokus för? Ja, ut, så måste vi utnyttja den fina utsikten liksom. Så... Ska de börja idag eller imorgon? Den ska börja nu.